Ja, mina vänner. Den här veckans kortvaror är rättvisemärkt. Nej, men kolla här. Du kan inte ha fem sådana. Så. Alla måste köpa lika många varor. Det ska vara rättvist. App. Antingen har båda keps eller ingen. Men Ulf, vad har du på dig för något? Jag får Bella och klänning för jag också har det. Det skulle väl vara rättvist.